veckornas videoblogg åråårrunt.com. Idag ska vi snacka om något riktigt coolt som vi har satt upp här i år. Och det är att man kan skicka så att transceiver funkar och lavinsändare och allt det där. Så finns det såna här checkpoints. Så ska man passera den här checkpointen och testanläggningen en åt gången. Visar den grönt så är det guff. Visar den rött så är det trasigt liksom. Så att det här är skitbra grejer man har. Kan man bara testa sin sändare och allt det där. Mycket bra initiativ av våra lavincenter tycker jag oss. Så om ni har en transceiver eller annat sån här lavinutrustning, borde ni gå förbi någon av de här stationerna och testa dem. Det kan vara bra värt att kolla om de funkar.